På 80-talet så fullkomligt exploderade det här som då kallades modernt mete. Och det fick massor med utrymme i de svenska fisketidningarna och sånt. Det skrevs artiklar varje vecka. Tävlingsmetet då med mäskning, det växte så det knakade. Och många av dem som är aktiva än idag, de var ju med, de var juniorer typ där på 80-talet när det slog igenom på riktigt. Sen har tiden gått, det blev populärt med trolling, så då blev det väldigt mycket trolling och sånt i fisketidningarna ett tag. Man trollade lax utanför Simrishamn och så kom det då vertikalfisket efter Göst och slog det igenom och så fick det mycket uppmärksamhet. Och sen för cirka 10 år sedan kanske eller något sånt så började fiske bli stort på YouTube. Och då kom det ju de här tävlingarna, Pike Fight och Perch Fight och sånt där. Och så blev det ju lite grann, det är ju nästan som rockstjärnor, de som är med i de här serierna idag. Men Meta Mera har ju alltid handlat om att få fler folk att komma ut och framförallt meta mera. Men så som det ser ut idag så handlar ju Meta Mera-kanalen om allt möjligt fiske. Så idag kanske den skulle heta Fiska Mera istället. Men det handlar om att hjälpa folk att komma ut, fiska mer och få mer fisk helt enkelt. Och metet är det som ligger mig varmast om hjärtat. Det är det som jag tycker är allra roligast egentligen. Sen måste jag variera, men jag kan inte bara meta för då tröttnar jag på det. Det är ju vansinnigt kul att spinnfiska också, det måste jag säga. Men eftersom det har varit så stor uppmärksamhet på andra fiskemetoder, framförallt då gäddspinn och abborrfiske de senaste åren, så blev jag så otroligt glad när en av de största aktörerna på YouTube, Kanal Gratis och tillsammans då med Team Galant, tar fram ett metekit. De har tagit fram något som heter multimete, där man får ett metspö och en ryggsäck med prylar. Och nu ska vi köra så kallad unboxing på denna, eller unbagging kanske det heter när man tar upp det ur en väska. Kolla vad det är och så ska vi testa det här, eller inte vi, jag ska testa det. Ni kan kolla. Så ska jag testa det här och se, kan jag mäta upp 2 kilo fisk på en timme här? För att jag gjorde ju en video för ett antal år sedan och då fick jag väl något sånt 2 kilo på en timme eller vad det var. När jag körde med ett 5 meters, men då satt jag med mina riktiga tävlingsgrejer. Nu får vi se om dessa duger till någonting här. Så vi börjar med att ta upp spöet och kolla vad det är för något. M-War heter det. Jag vet inte vad det betyder. En liten plopp i ändan här. Den ska man hålla reda på. Och sen var det en liten skumgummibit också. Sen har vi då ett stomfofäste i här. Så att man kan fästa linan direkt i den här utan att behöva knyta en massa sånt. Jag har för mig, jag har sett någon marknadsföring om det, att man ska inte behöva knyta. Och så fäller man ut detta här. Och så vad kan det gissningsvis vara? Kan det vara 3,5 meter långt? Något sånt. Jag har måttband så vi kan mäta det sen. Det visade sig att spöet är 3,8 meter långt. Men jag har förstått det som att det numera även finns ett multimeterset med 5 meter spö. Så ser spöet ut i alla fall. Och vad har vi då i väskan? Jättemycket. En ficka där, den var tom. Det var också en ficka, den var också tom. Måste nog vara... Jag ser att det är massor med dragkedjor. Är det samma ficka där? Nej, det är det inte. Det är olika fickor. Många fack. Och en ficka här. Ja. Och det är inte heller samma. Jo, det var samma. Hej, hej. Flera fickor på ryggsäcken. Och vad är det då inne i huvudfacket här? Det här ser ut som att vara någon sorts betesbok med lufthål och som man kan fästa i ett bälte. Så det är nog till för om man ska stå upp utvadad och ha mask eller något sånt i den. Den behöver jag inte ikväll, så den lägger jag där. Kolla här. De har till och med lagt med en liten sån här trädgårdsspade. Och det är ju om man ska gräva mask. Sen är jag själv allergisk mot folk som gräver mask på fiskeplatserna. Framförallt om det är nära tätbebyggt område och sånt. För det retar alltid upp folk
de som bor i närheten. Nej, de jävla fiskarna, de gräver mask här, de gräver sönder, bla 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 bla. Och så blir det fiskeförbud till sist. Så tänk på var ni gräver mask så ni inte sabbar i närheten. Eller där vi ska fiska så att säga. Men en maskspade, den behöver jag inte heller idag. Jag har beten med mig. Så ser här larver och grejer. Här har vi, ser ut som en mätbräda faktiskt. Ihopsatt med ett kardborreband sådär. Team Galant står där, M-War. Upp till 60 cm går det här. Så jag får inte fånga längre fiskar än så. Inte om jag ska mäta dem med den i alla fall. Det var lite coolt att de har lagt med det. Vi rullar ihop den här. Så hoppas vi får använda den sen. Sen var det slut på grejer här i. Förutom då den här plastlådan här. Så vi ser vad här finns. Jag ser att här är två stycken metrevar. En 2 grams med 2 grams flöte och en med ett 3 grams flöte. Krokarna, ja, den kroken här ser ut att vara typ storlek 12. Och den kroken här ser ut att vara lite större, kanske en 8 kanske. Vi lägger dem där till vi ska trä på dem på. Och här är en liten instruktionsbok. Vi kan läsa lite om en stund. Här är 3 paket krokar. Storlek 12 och storlek 6. Och sen är det då storlek 6 färdigknutna tafsar då. Med 0,20 tafs. 4 paket krokar. Här är storlek 12 också med 0,20 tafs faktiskt. Så att det är både färdigknutna tafsar. Det ser ut att vara 1, 2, 3, 4 tafsar i. Ja, det står ju 4-pack på. Det var en dum grej. Behöver inte sitta och räkna. 4-pack tafsar och sen ett 10-pack med lösa krokar. En liten ask med lite olika tyngder i. 1,5 grams tyngd och 2,5, 0,1 och 0,2 gram. 25 meter 0,22 lina så man kan knyta nya tackel när man får trassel och sånt. Om man får trassel. En plattång och med en avbitare här längst in. Det fanns med i den här lådan då. Vi lägger den där också. Där tar vi fram multimeterbroschyren för nya och rutinerade fiskar. Och här kan man då scanna en QR-kod och komma när Tobias och Edvin visar hur man använder det här. Multimeter är framtaget av rutinerade fiskar med fokus på att fånga många olika arter samt för att kunna tävla. Vi har tagit det svåraste och bästa och gjort det enkelt och lättillgängligt. Du är även automatiskt kvalificerad att tävla med oss om du vill. Mäta och få fiskemärken för dina fångster. Och det står något här, ja vi kommer till det. Mäta och fota och sånt. Och det är nappgaranti. Nappgaranti innebär att du får pengarna tillbaka om du inte får någon fisk. Men nappgarantin gäller dock endast i 30 dagar från att man köpte det här. Så min tid är redan ute här. Så det är bäst att det nappar, annars blir jag sur. Mät dina fångster och skicka in till oss på kanalgratis.se/fångst för att bli belönad med exklusiva pins. Så det blir ju en målsättning för mig nu att få en sån här pin med detta också. Skulle du fånga en fisk som når guldnivå får du även ett diplom signerat av Tobias och Edvin i Team Galant. Förr i tiden när jag var yngre så hade Abu hade ju sån här. Man kunde få guldnål och silvernål och bronsnål. Det har jag fått på Suta. Det ska jag gå hem och kolla var de märkena är. Det måste ligga hemma någonstans. Men detta är ju lite samma tänk verkar det som. Men nu skulle man fånga en guldnivå där så får man även ett diplom signerat av Tobias och Edvin i Team Galant. Det ska jag satsa på att få det. Multimeterkittet är utvecklat efter det metekit som Tobias Ekvall vann SM i mete med
både i lag och individuellt 2011. Hade jag ingen aning om att han hade varit svensk mästare i mete. Coolt ändå. Visste du att det går bra att använda majs på kroken när du metar? Om du inte vill använda mask eller maggot är det ett bra alternativ. Välj då den större kroken i storlek 6 wide gap. Majs har vi där och maggot har vi där. Jag kommer att använda båda, men jag kommer nog att använda 12-kroken. Fiskipedia, så är här lite bilder på olika arter här. Och sen har vi då fångsttabellen här. Och här är även innehåll och lite förslag på knutar och sånt som man kan göra. Nej, men det här verkar ju faktiskt genomtänkt och bra. Det tycker jag nog. Nu ska vi se här så vi får det att funka också. Fångsttabell. Vi ska se vad vi har chans på i denna dammen där jag sitter idag. Så kommer jag ha chans att fånga björkna. Bronsgränsen är 15 cm. Braxen, bronsgränsen 30 cm och guldgränsen 50 cm. Jag tror det kan bli lite, för spöet är inte så långt så jag kommer inte kunna fiska så jättelångt ut. Men chansen finns i alla fall till och med ta en guldnål där. Färna kommer jag inte få här, harr kommer jag inte få här. Mört bör jag få här. Guldgränsen 25 cm, inte helt omöjligt. Sarv finns här, guldgräns 30 cm. Sik kommer jag inte att få. Sutare däremot finns här. Och där är guldgränsen 50 cm, vilket definitivt är möjligt här. Frågan är om prylarna håller till det. Det ska bli spännande att se om vi får på någon sån. Frågor? Nej, det kan ni ju inte ställa ändå, så det var ju glyttigt av mig att fråga. Men nu kör vi igång här. Det som inte finns med och som jag kanske kan sakna lite grann här. Det är 2 grejer som jag saknar nu när jag tänker efter här. 2 rätt så viktiga grejer. Då stod det något om det här. Nej, jag saknar 2 grejer här. Nu såg jag att det stod här att den här tången de hade, den har de tänkt sig att den ska man ha både till att klippa linor med och lossa krokar med, som kroklossar. Jag skulle dock önska att det var med en riktig kroklossare i paketet här. Typ en sån. För de är betydligt bättre till att lossa krokar med. Så den lägger vi där så den är redo sen. Och en annan grej som jag saknar, det var lodsänke. Och här finns det 2 varianter. En sån här Packman variant och en sån här vanlig tyngd med en korkplatta i botten. Lodsänke tycker jag definitivt borde ha kommit med. Sen kommer vi då. Jag väljer 2 grams flötet nu. Även om det blåser lite grann emellanåt så tror jag att det ska gå att fiska med det här. Då får vi se här. Och ståndfotfästet, ja, det är inga konstigheter. Det står i instruktionerna. Om ni inte har gjort ett sånt innan så finns det i instruktionerna där. Jag såg det var i häftet där, hur man använder det. Men man fattar det när man ser det. Nu ska vi se här. Det som brukar vara en grej som det är när man köper sådana här färdiga metrevar. Det är att linan är längre än vad spöet är. Och det brukar bli jobbigt att, och det ser ni att det är det ju här också. Så där kan vi inte ha det. Det blir bara, det är upplagt för trassel och fastna i vassen och sånt då. Även om man tappar lite grann i fiskelängd. Sen hade jag för mig att jag hade ett gummiband här. Vill ni verkligen veta mer om varför det är bättre att ha linan kortare än spöet så bör ni titta på min gamla film om hur man metar långspö. Jag lägger länk i beskrivningen. Så jag sätter ett gummiband där runt spöet och så fäster jag i kroken där. Och så tar jag upp den här så att jag kan ställa in längden. Så nu har jag använt tången där. Nu använder jag min sax istället. Gör oss alla en tjänst också. Släng inte era linstumpar ut i naturen och sånt. Jag vet att förr så tipsade de ju om att man skulle klippa sönder det och så kunde man bara slänga det så. Men ni har säkert hört talas om det här nu med mikroplast och sånt. Så
bidrar inte till det. Så, nu ska vi loda djupet, för att när vi mäskar så sjunker ju... Det finns ju två grejer som kan hända när något landar i vattnet. Antingen flyter det eller så sjunker det. Det är ju inte så att det åker ner och stannar i mellanvattnet. Det kan sjunka långsamt, det kan sjunka snabbt. Men antingen sjunker det eller flyter. Så när vi kastar i mäsk eller beten så kommer det att sjunka till botten eller flyta. Det betyder att ska vi ha chans att fånga de fiskarna som vi lockar in med mäsket, så ska vi ju helst fiska där vi lockar in dem. Och vid botten är 99 gånger av 100 det bästa tipset då, eller bästa tricket. Kanske inte 99 gånger av 100, men nästan. Nu lodar vi här. Lodsänke saknades som sagt. Och då ser vi där att det var lite för djupt ställt här. Det var ju dåligt av dem. Att inte tacklet var färdigt på rätt djup. Kolla där. Där har vi det ju exakt. Så där. Då var det färdigt. Allting är klart för fiske. Då gör vi så här att vi gör som på en fisketävling. Att vi mäskar. Man får lov att mäska 10 minuter innan. Så då gör vi det nu här. Nu har jag blandat ganska slarvigt så det blev ganska bindande här. Vilket kanske inte är helt perfekt. Men nu får det vara så ju. 4 små bollar där. Och när jag tittar nu på detta flötet här så ser jag ju att det är ju inte helt perfekt blyat. Det funkar, men jag kommer att klämma på ett litet tagel till, för det är för mycket av det svarta som sticker upp där. Väldigt mjuka hagel i alla fall. Nästan lite för mjuka kanske. Nu får vi se om det blir bättre. Ja, något bättre blev det väl. Vi kör med det så då. Så där. Tacklet då är en liten bulk där. Och ett litet hagel där, sen cirka 30 cm, nej 25 cm ner till kroken som är en storlek 12. Med lite för stor sån här flärp efter knuten. Löslina där. Jag klipper av lite av den. Så. Okej. Då är vi redo att köra. Så målsättningen är alltså 2 kilo fisk på 1 timme. Och förhoppningsvis någon som går att mäta in och få ett sånt där märke för. Nu kör vi. Napp direkt där som ni såg. Hög på vägen ner. Vad säger det? Att där är fisk i mellanvattnet. Lysande start på detta ju. Jag hade napp i första utlägget i ytan där, men sen ingenting. Ja, där var napp ju. Såg ni? Oj, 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 en sarv. Aj, aj, aj. Det var ju helt onödigt att tappa den. Det är kanske så att vi ska inte fiska vid botten nu i början. Vi gör så här att vi... Så har jag ser att det är precis där vid skarven till toppdelen eller till andra delen. Vi sätter upp det. Vi ska pröva lite högre upp i vattnet och se om det är
i och med ett sarva, det var en sarv, så tänker jag att då kanske de är lite högre upp i vattnet. Där är ju fisk att dra i dem, men det är nog smått, känns det som. Första fisken på multimetet, en sarv. Och söka krama mäsket löst så att det spricker i ytan. Nej. Vi säger här, vi måste ju komma upp i de där 2 kilorna. En sarv till. Och så sätta på 2 maggot bara. Då får jag haft 4 maggot på här nu. Och det känns som det är lite för stort bete. Slarvigt kastat. Där kom den ut. Vad var det? 3 fiskar. 30 gram styck. Så ett hekto har jag. Vad är detta? Varför missar jag? Är de så jäkla små? Men fisket är katastrofdåligt och ganska snart inser jag att jag får vara glad om jag ens kommer att få ihop ett halvkilo fisk. Men jag har i alla fall fått testa multimeterkittet. 4, men den var ju ruskigt liten. Ja. Det är väl de som jag kanske har missat nappen på några gånger då. De här är alldeles för små. Det ger liksom ingen vikt. Själva spöet känns ju väldigt lätt och trevligt, alltså smalt. Så detta är ju liksom, även en 4-åring skulle ju kunna hålla detta utan problem, tänker jag. Sen ändrar jag djupet och provar ner vid bottnen igen. Mört. Då är det ju fisk vid botten också. Det tog tid innan den kom. Varför blir det inte mer än så då? Ska jag göra med det omaket och slänga på ett hagel till. Nu tar jag ett av de minsta haglen här då. 0,1 grams haglet. Och se om det kan bli någon skillnad på hur nappen kommer här. Där blir det ju bättre. Vi ser om vi ser nappen tydligare också. Nej, vad är detta? Är det sånt smått skit bara? Sen är jag ju glad för det, eller jag vet ju vikten av att byta bete ofta. Och det kan vara, fast maggoten ser helt perfekt ut, så kan det faktiskt göra skillnad om man sätter på en ny. Är någonting som ändras där. Men med denna takten lär jag inte komma upp i, det har gått 20 minuter. En tredjedel av tiden. Jag tror inte jag har 2 hekto fisk ens. Så att det lär ju inte komma upp i någon
2 kilo här med, om det inte börjar nappa på ordentligt, med lite bättre fisk. Jag måste få lite bättre fisk. Det är lite sarv där ute, men det är på tok för få. Det skulle komma en sån i varje utlägg liksom direkt om det skulle gå att få ihop 2 kilo på det. Och så i den storleken, eller helst lite större till och med. Det är lite för smått. Bytte bete, napp direkt. Det som har fungerat bäst nu till de här små fiskarna, det har varit en maggot som jag trär upp på kroken. Sätter kroken i tjocka änden och så trär på den. Så den sitter liksom, så den täcker hela skaftet så. Och sen har jag satt en maggot som vanligt som hänger där. Så man kan säga att det blir som 2 maggot på rad. Det är lite så. Nu är det en 12-ans krok på här. Hade jag satt på en 14 krok eller 16 krok ännu hellre, så hade jag ju haft fisk i varje utlägg antagligen. Det hade ju varit smått det mesta. Nej. Ska jag klara 2 kilos gränsen så måste jag nu ha, nu är det cirka 20 minuter kvar. Så måste jag ha större fisk. Och större fisk tror jag att jag har störst chans att få ner vid botten. Jag sätter ner det vid botten igen. Nya maggot på. Så bara några minuter kvar nu. Och så vidare jag inte får en 2 kilos fisk så kommer jag inte komma upp i några 2 kilo. Så, tiden är ute där. Så, målsättningen var liksom att kunna fånga 2 kilo fisk på en timme. För det kan man göra här under rätt förhållanden. Det blir inga 2 kilo här. Jag tror kanske snarare 2 hektar ungefär. Och kanske 10 fiskar, men det mesta är riktigt små fiskar. Tror dock inte det beror på själva multimeterkittet. För att det borde definitivt gå att fånga med. Det funkar alldeles utmärkt. Till de här fiskarna skulle jag önska att en mindre kroken storlek 12. Men nu körde jag med det som var i kittet. Men de flesta är ju inte ute efter sådana här små fiskar, utan man vill ha lite större fisk. Och då passar kanske en krok storlek 12 bättre. Jag kommer inte ta upp nätet och väga fisken, utan vi låter det vara som det är. Jag kommer mäska här nu. Sen kommer jag testa att fiska igen om en timme typ och se om det har kommit in lite fisk, om det går att få någon fart och kanske kunna ta en sutare eller braxen för att kunna få en sån här märke från Team Galant. Så vi vilar platsen i cirka en timme då. En timme senare så börjar jag meta igen, men det är fortfarande stendött och efter ytterligare cirka en timme så bestämmer jag mig för att fiskarna inte vill samarbeta ikväll och att jag ska göra sista utlägget. Då plötsligt kolla, en björkna. Och vad var gränsen för björkna? Vad var gränsen för björkna? 15 centimeter. Ja, som ni ser så är den ju över 20. Så den är ju
silvermedalj på den. Ja, 22 centimeter, så att det blir en silvermedalj på den. Och silverpeng eller vad det nu är för någonting där. Då får vi ge det en chans till. Då var det inte sista utlägget för dagen. Då blir det ytterligare ett här. Bonus. Man får alltid bonus när man får fisk. Är det inte så? Men det händer inget mer den här kvällen, och jag vill dock framhålla att kvällens klena fångst absolut inte har med multimeterkittet att göra, utan att det troligtvis berodde på att dammen var i dålig form. Ett multimeterkit kostar cirka 1400 kronor, och det finns säkerligen folk som tycker det är alldeles för dyrt. Men var och en får själv avgöra om de tycker det är prisvärt. Det finns ju faktiskt de som tycker det är prisvärt att röka upp ett paket cigg om dagen. Och det finns de som tycker det är prisvärt att köpa modekläder var och varannan vecka. Så det där med vad man tycker är prisvärt, det är ju helt individuellt. Så mitt omdöme om multimeterkittet blir att det fungerar alldeles utmärkt, och jag tror att Team Galant med detta startkit gör en viktig gärning för svenskt mete. Bra jobbat av dem. Och vill ni lära er mer om hur man metar, så kan ni kolla på någon av dessa filmer som jag gjort tidigare.